Tjena Marcus Nyman och välkomna till My Time at Portia igen. Återigen tillbaka. Jag vet att det tar en liten stund. Jag märkte att det senaste avsnittet inte var riktigt så populärt som den första delen av serien. Så det känns som att jag har lite sumpat den här serien. Det känns som att jag tog för lång tid på mig helt enkelt. Och intresset har börjat sjunkna. Så det är lite synd. Men jag kommer göra det här avsnittet och så får vi se hur bra det går. Och ifall det går helt kaputt också, då lär jag nog spela in bara rakt råa avsnitt till extra kanaler istället. Så vi tar och fortsätter. Idag så hade jag tänkt faktiskt att ta och göra bronze axe, bronze pickaxe, bara för att de verkar jävligt grymma. Och det finns ju också workloads. Fiberclothes, vad är det? It feels smooth and doesn't wrinkle, suitable for work clothing. Ja, det ökar stamina och grejer. Det är ganska grymt. Fiber grej till det. Okej, så jag har börjat crafta copper blades här. Så på höger sida så kan ni se att jag behöver göra 3 stycken copper blades för furniture maker grejen där. Och jag tror det är det uppdraget som vi tog på oss tidigare, att vi skulle göra det till den här snubben. Han som ville ha något manligt möbel. Och så har vi också läst posten, och om vi kollar på red här så fick vi från City Hall: "We have an important announcement at tonight's fire meeting in Peach Plaza. Please try to make it 7 p.m. sharp." Okej, så vi ska försöka gå på det också. Och 7 p.m. är ju självklart 19.00 ikväll. Vi har 2 skill points. Vi kör väl den här igen då. Den. Och då kan vi... Ja, man behöver en fylld för att köra nästa rad. Okej. Okay. Det är egentligen skitsamma vilken av de där jag tar någon av. Så, okej. Så nu behöver jag i princip bara vänta tills det blir natt. Så jag funderar på att ta hugga mängder av trä och bara fylla hela inventoriet med material så att vi kan sälja det och få massa material helt enkelt. Okej, vi har gjort klart våra 3 copper blades. Det skulle bara ta några timmar, så att det är fortfarande lite stund innan. Vi har gjort klart sån här också, va? Ja. Det är bara en copper bar kvar nu, vilket betyder att vi kan börja med bronze bar sen, så vi faktiskt kan bygga bättre tools. Okej, vi ska gå och lämna copper bladesen hos honom nu. Hey, yo, jag vill prata med dig, inte med affären. Strapping quality, excellent, nothing less from you, smallish builder. Härligt. Okej, då fick vi 210 spänn. Fan, det var fan värt ju. Jag trodde inte det skulle vara värt, men det var fan värt. Hej, klockan är snart 19. Okej, vi ska snabbt kolla. Där! Crafting completed. Gött, okej. Så nu ska vi köra bronze. Men just nu så drar vi till Plaza, för vi vill inte vara... Vi vill ha det här 2,5 timme tidigare för att inte komma för sent. Jävlar, här kommer alla! Jävlar! Ja du. Var fan var alla någonstans? Nej, säg inte att jag missade det. Vänta. 7 p.m. 7 p.m. är väl 19.00. Eller går alla hit just nu för att det ska vara nu? Ja, det måste det vara. Ja, men det måste det vara. Varför skulle alla komma från samma ställe ifrån? Nej, han går in där nu. Här finns någonting. Mer! Meet and greet. All right! You should get to know some of the people living in this town for your own benefit. I made a list of store owners within the city walls. You should go introduce yourself. Okej. Nu samlas alla. Det var rätt. Okej. Undrar vad alla var på tidigare. De måste vara i kyrkan någonting. Alla är typ längre än mig. Good evening, everyone! Han låter jättehes. We've been having lots of panbat sightings recently. I know they're cute, but still, don't go near them. They're dangerous. Mm-hmm. I've asked the Civil Corps to try something to scare them off, but I'm not holding up much hope. We all know what a panbat infestation's like. Sometimes, I wish I had a tank. In other news, we've decided to proceed with the building of a bridge to Amber Island. A builder has already been picked for this project. Also, we are in preparations for the construction of the DD transportation system. I'll be securing the funding over the coming weeks and pick a builder soon. Any donations are welcome. What? How come I didn't hear about the bridge? When was this? Han har så jävla dålig röst. Och han har ingen röst alls. He's asking for money again. Finally, we have a new builder in town this week who lives in the old workshop outside the city gate. Let's all give a warm welcome.
Let's see all give a warm welcome. Jag vet inte vid namn fortfarande. Ja, tack så mycket allesammans, tack så mycket. Jag hatar er alla, hej då. Men det är han, varför vill han? Welcome, smallish builder. I sell furniture here in my store. So if you ever have any need for manly decors, you know where to find me. Hmm. And since I'm so manly, I'm going to give you this to get you started. Hardwood. Just det, det var det. Okej, jag kan lika snacka om de här när de ändå är här. Hey, welcome to Portia. I'm pretty much the only doctor around here, so come see me when you need to heal up or buy health items. Here, have these as a welcome gift. Vad menar han med pretty much? Vadå? Då måste han ju mena att det typ finns en någon annan. Hey there, I'm Chiwa, the smallest of the Hulu brothers. There are 7 of us, so it'll probably take you a while to get used to it. 7? Jag tror det var 2. Så om vi gör en bättre pickaxe, då borde vi få upp mer upgrade kit. From Total Tools. Crap! Måste jag köpa någonting för honom? Ja, det är för sent nu. Jag har inte råd. Ja, fan. Ja, vi drar dit imorgon. Oh shit. Någon skickar brev. Från Dava. I'm Dava, the keeper of the Portia tree farm. The last storm we had blew down some of the fencing. We're closed until it's fixed. I need you to help me fix it as soon as possible. We need 5 wooden boards. Thank you. 150 spänn. Fan, kör på Dava. Jag ska fan fixa detta åt dig. Okej, okay. Wooden boards. Det behöver nog en civil cutter, va? Den här. Okej, okay, vi tar och lägger den där. Så vi ser copper blades behöver vi. Vi borde kunna göra copper blades. Det kommer ta 2 timmar. Okej, okay, så nu går vi till Total Tools och köper det där vi skulle ha. Vi måste ha en sån låda. Jag kommer ihåg hur den ser ut. Så jag kommer inte ihåg vad den heter, men jag kommer ihåg hur den ser ut. Så det är lugnt. Han ser lite piss. Ja, men det här var Total Tools. Han var det som ägde det. Jag trodde den andra hette det. Okej, okay, men där har vi den. Upgrade kit. Så helt enkelt, han har pickaxes och skit. Men han säljer dem för hur mycket som helst. Holy shit. Och han säljer powerstone. Det är fan ganska gött alltså. Men den här behöver vi. Så vi tar och köper en sån. Bang, klar. Så, fick jag alla dem i handen för att... Nej, de ligger där. Okej. Okay. Crap. Jag måste bygga en låda. Jag kunde bygga en låda här. Orden där. Gött. Nu fick jag copper blades. Lägger vi dem där. Lägger vi dem på den här. Så, då tar vi upp den här. Lägger den bredvid här. Bam. Och så tar vi och slänger i massa skit. Okej, vi kör det här på så länge. Hur mycket sånt här behöver det här? 5. Det kommer ta 7 timmar. Vad ska vi göra på de 7 timmarna? Meaty shop owner, så är det vi har som uppdrag. Så jag springer runt och bara träffar alla i princip. Kan jag plocka upp en höna? Ja. Oh shit. Alla hänger med. Vad kommer de göra? Okej, det är lugnt. Det är lugnt, ni får tillbaka den. Här, varsågod. Ja, okej. Portia Tree Farm. Oh, just det, men det här var det stället, ja. Det var de som började plankorna, så jag, det är hit jag måste gå sen. Okej, nu är det natt. Nu måste det vara klart här. Så. Yes, okej. Nej! Fuel! Fjulen var slut. Okej, 40 sekunder till. Ja, vi bara står och väntar. Så, härligt. Okej. Så nu borde vi kunna bygga upp den här. Bam, där har vi den. Gött. Okej, sätter vi den här då. Har du fått plats? Gött. Okej, den här borde vi kunna göra plank med. Exakt. Så wooden board var det de ville ha. Och det är bara från logs. Nej, det är power stones på den. Crap! Powerstones har jag inte alls mycket av. Då måste jag gå ner i gruvan ändå. Jag vill ju bygga klart den här lilla. Så, nej, vänta nu. Jag har ju broms. Vi kan ju ta och bygga en pickaxe så går vi ner i gruvan. Fan, det blir ju skitbra. Yes! Den här borde vara lite bättre på att hugga. Så, nästa dag så kommer vi ta och gå ner i gruvan och bara hugga så mycket jag kan. Jag kommer ta och spåra förbi allt det. Det är inte så jävla kul att vara i gruvan. Kan jag förstå? Jag vill ha stort den hugger. Yes, en powerstone. Okej. Okay. Det är väldigt sällan vi hittar en powerstone, men vi har hittat en powerstone och det räcker för just nu. Vi behöver bara en fuel åtminstone. Än så länge. Jag vet inte hur mycket vi behöver, men 10 stycken. Skojar mig! Det där är... Alltså, jag förstår en ugn. Jag förstår att en ugn måste sitta och värmas upp och hålla på i flera timmar. Men att bara skära lite trä, det borde inte ta mer än ett par minuter.
max. Det ska ta 14 timmar. Vi kör bridgeboard här då. Vi har copper pipe och hardwood plank. Ja, men det har jag. Eller jag har hardwood. Ja, hardwood plank. Då måste jag göra med den här också. Där ja. Ja, den här har vi ingenting vi kan göra med då under tiden. Men då kan vi i alla fall ta och göra någonting på den här dagen. Typ hugga ett trä. Och gå och lägga oss och sen borde allting vara klart. Oj, så vi har ingen stamina överhuvudtaget. Glömde av. Whoops. Okej, vi går och lägger oss direkt. För vi har utnyttjat dagen till fullo då. Okej, nu ska vi se. Vad är klart? Tillräckligt många sådana här hoppas jag. 4 stycken. Hur många behöver vi för att göra en picka eller en sån här? Vi behöver 3. Så det är när vi behöver nu är upgrade kit. Gud. Oh, jävlar vad fint det ser ut. Fixing defense. Vi ska deliver de här brädorna då. Så vi tar och gör det först och sen går vi till Total items eller vad den heter. Total tools heter de. Och så tar vi och fixar en ny yxa. Oh, thank you, thank you. This tree farm will be back in business in no time. Come on, Edith. Let's get busy. Härligt. Vi kan inte göra någonting där än. Men jag undrar vad man kan göra där ens. Alltså en träfarm. De farmer trä. Kan jag köpa trä? Kommer jag kunna köpa olika träsorter därifrån? Det hade varit ganska bra faktiskt. För om vi har någonting vi kan tjäna pengar på. Om vi bara typ... Jag vet inte, säljer pickaxes eller vad vi nu gör i början. För jag vet inte riktigt vad man kan göra i början. Jag vet att man kan farma och grejer senare. Men just nu i början så har vi liksom ingenting att göra. Eller producera rätt sagt. Men när vi väl kan det, då borde vi bara ta och tjäna asmycket pengar och köpa allting vi behöver istället för att faktiskt skaffa det. För det känns som en bättre businessplan. Okej, då ska vi se här. Den bör vi. Åh. Men då har jag väl råd med den, eller va? Jaha! Ja, men det står bara minus. Alltså, det står inte minus. Det är gjort i rutt. Som att det är någonting dåligt. Men det är ju billigare pris. Det är ju skitbra. Det kostar mindre liksom. Men nu tar vi och bygger en bättre pickaxe. Och så får vi se ifall den kan hugga ner de större träden. Bronze axe. Där har vi. Okej, nu ska vi se. Kom igen, stort träd. Och ner. Ja, det går. Hur mycket träd får jag för en sån här då? Och 10 wood. Jag fick hardwood. Ah, det är så man får hardwood. Gött, okej. Okay. Då kan vi få hardwood nu då. Levla upp också. Jävlar. Vi har 2 skill points. Får man 2 varje om man levlar upp? För att jag... Vänta, det känns som att man får 2. Ja, fan, vi kör den igen. Jävlar, vad tomt det är. Det är ju fan ingenting längre. Så vi ser hardwood plank. Vi kan ju max 4 sådana. Okej. Okay. Oh, kogen är det här trädet. Det här är fan ett monsterträd. Nej, vi behöver ännu bättre pickaxe för det. Jävlar. Jag trodde att den här bron skulle vara jättelätt att få upp, men nej, tydligen inte. Jag var helt säker på att vi skulle få upp den i detta avsnitt. Vi kanske fortfarande kan dock, för att jag har 36 minuter kvar på inspelningsmedien. Så efter det har jag slut på hårdisutrymmet, så då kommer jag inte kunna spela in mer. Det är precis det enda som är limiting just nu. För er kommer ju inte det vara 35 minuter själv, men det lär det vara kanske... Jag vet, 4-5 minuter. Där är ju bron. Den bron är vi ska bygga. Alltså vi kan ju göra 1000 pickaxes egentligen. Vi har väldigt mycket material. Och bara ta och sälja och tjäna massa pengar på det. Jag tror det är en smart idé faktiskt. Vi tar och gör det. 10 stycken. Tack. 10 stycken. Tack. Hej best brother. Vi kan sälja fler gånger också. Kan jag göra så här? Ja, det går. Änta fingret. Så, redan 200 spänn. Då är det bara att gå och göra en ny batch och sen komma tillbaka igen. Jag har inte mycket sten kvar faktiskt. Det är lite oroande veckan. Jag kanske inte klarar av att göra 10 stycken till. Nej, 5 max. Crap. Nej! Oh. Här då. Yes. Vi testar köpa en sån här. För nu står det 72 minus 8. Oh, nu förstår jag. Den kostar 72 när det är 90% mindre. Och då blir det minus 8. Så den kostar egentligen 80. Men med 90% i marketplace så blir det 72. Så är det, självklart. Vad är det här då? Kläder. Jävlar, mycket kostar. Jävlar, defense och stämmer och allting. Vi måste hitta ett sätt att köpa pengar för. Vi måste hitta ett sätt att få mängder av pengar så vi kan köpa kläder och grejer.
Jävlar, jag trodde inte bara vanliga kläder var armor liksom. Om jag satte på mig liksom en Nike-tröja och fick 100% mer stamina liksom, då... Fan, jag hade haft på mig Nike vad det var. 3 av 5. Oh! Man behöver mycket hardwood för att göra en plank. Där har vi det. Och sen copper pipe. 3 stycken. Okej, men då är det, då har vi lyckats göra den efter det. Vi behöver fortfarande 2 grejer. Vi behöver till och med 2 stycken bridgehead. Ja, det är 2 stycken sådana här vi behöver. Crap! Så vi måste hugga så jävla mycket mer trä för att få hardwood. Jag måste nog tyvärr säga att bron lär nog inte bli uppbyggd då. Jävlar, jag trodde det skulle ta mycket mindre tid. Jag trodde vi var alltså, så nära vi kunde vara. Jävlar, vem fan är det där? Pappa Bear. Eller Bear. Jag säger allt fel på det. Oh, wow, wow, wow. Chat. Oh, wow, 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 wow. Jaha, okej. Okay. Jävlar alltså. Var kommer han ifrån? Alltså, vad är hans historia liksom? Det finns så mycket frågor. Jävlar vad tjockt det är. Det här är nog största trä jag slår nu än så länge. Det här måste ha mycket hardwood. Hur kan ett helt sånt här trä... Alltså, hela det träet gav mig 5 hardwood. Hur mycket behöver du för att göra en hardwood plank? 5 hardwood! Jag kan göra en planka av det träet. What? Vad tänkte de med det liksom? En jävla planka. 3 hardwood av det träet. Jag kan göra en halv planka av det träet. Alltså gud. Nej, alltså det kan inte vara rätt. Jag måste ha sett fel. Jag ska gå och kolla. Hardwood plank. En hardwood plank. Hur kan det ens bli så? Alltså en log är ju större än en hardwood plank är. Den här wooden board behöver 8 logs. Det är ett helt träd för en planka. Så jävla verklighetstroget. Då kan jag förstå att det tar 8 timmar för den att processera 4 plankor. Ifall det tar, alltså ifall du behöver pressa ihop ett helt träd till en planka. Helt sinnessjukt. Okej, vi har åkt på koppargrejen nu. Place. Jävlar. Den är klar. Okej, då kan vi ta och lägga den ner. Jag vill över till den här istället. Vad finns där liksom? Place bridgehead. Den var lite större än vad jag kom ihåg när jag byggde den. Alltså, men det finns inga trä kvar här. Jag kan inte få någon mer hardwood. Åh, men kan jag inte gå till den där träfarmen där borta nu? The tree farm is currently under maintenance. Ja, då hugger vi ner alla träd i våran väg. Okej, nu lägger vi upp en likadan bit igen. Okej, då ska vi se. Hur mycket hardwood har vi? Vi har 6. Där. Och sen behöver vi bara 3 stycken pipes. Och vi har 2. Och den håller på att jobba med den sista pipen här på 40 minuter någonting. Så sen går det bara vara sista biten kvar. Ja, men det borde vi typ hinna. Fast det finns inget trä kvar. Jag behöver ju trä. Det är det som är grejen. Jag måste ha trä. Men hur mycket pengar har jag? 191 kronor. Tror ni jag kan köpa hardwood kanske? Nu är den här klar. Gött, härligt. Så vi ser om vi kan lägga ut den också nu. Det här är väldigt, väldigt dumt om det går. Men jag tvivlar nästan inte. Jag tror att det går. Helt ärligt. Nej, man måste köra bridge, buddy. Är de där farliga faktiskt? De har ju taggar på sig när de ser äckliga ut. Ja, den där verkar ju faktiskt vilja röra mig. Va? Jag huggde ner trädet i samma slag som jag huggde ner honom. Nu finns det inga träd kvar. Jag måste springa långt. Ja, det är lika bra att springa långt för att det är kört annars. In med hardwood i ugnen. Mm. Hardwood plank. Crafta som du kan. Bam! Lägg upp nya blueprinten. Body. Bam. Vi behöver bronze plate. Behöver vi helt ärligt bara bronze plate? Stoppa pressarna. Vi behöver bronze plate istället. Bronze plate. Den behöver 3 stycken bronze bars. Vänta. Stoppa pressarna. Cancel. Yes. Okej. Okay. Brons. Var har vi brons någonstans? Crap. Ingen brons. Brons. Där. 3 stycken. Kom igen. Bronze plate. Vänta. Där. Bronze plate, craft, en. Hur många behöver vi? Vi behöver 3! Vi behöver 2 för 1 och 3. Åh. Nej, det kommer inte gå tyvärr. Så vi får ta avsluta här istället. Nästa gång lovar jag att bryggan kommer vara där. Om det blir det nästa gång.
Så jag kommer köra lite som med Half-Life-serien. Half-Life-serien redigerar nästa avsnitt, eller spelar in nästa avsnitt och redigerar nästa avsnitt när den serien, eller när föregående avsnitt har nått 20 000 visningar. Av någon anledning så fungerar det i Half-Life. Jag har ingen aning varför. Den går upp jättelångsamt, men den går upp till 20 000 varenda gång. Vilket är jättekonstigt. Så jag kommer ta och kolla på den här videon och se om den går upp i 20 000. Jag kommer hålla koll på den helt enkelt. Och går den upp i 20 000 så kommer det en till video. Om den inte går upp i 20 000 på, låt oss säga, 3 veckor. Så kommer jag nog ta och fortsätta med den här serien. Helt råmaterial på extra kanalen istället. Så de som vill, de få som vill kolla på den kan få se den där istället i fulla glorin liksom. Följa efter helt. För det är ingen redigering på extra kanalen. Men gillar ni den så tumma gärna upp. Gillar ni inte så tumma gärna ner. Så hörs vi nästa gång. Ha det så bra och hej då.